Daniel Skarp. Precis. Han har inte gjort ett enda straffmål den här säsongen. Ett spelmål och två hörnmål har vi sett. Ja. Och nu ska vi se om han kan skjuta straffmål, Daniel. Förra året spelade han tillsammans med Anders Svensson. Så att han har... Då kan han ju varenda situation där. Precis. Bollen läggs korrekt. Så buar hemma publiken lite grann för att syka Skarps. Han petar inte Helmers. Det där tyckte jag var fräckt. Det där är ju oerhört. Att de har klarat av att snacka ihop som en sån här grej i derby när de har förlorat med 3-1 förra matchen. Det får väl sätta på avdelningen läckert, va? Ja, det där var ett underbart mål. Och det är Per Helmers 8:e. Och då får vi kalla det för det hans... Lika många, 9:e mål är det. Det blir 8:e spelmålet, för det är ju ett spelmål. Det är inget straffmål av Helmers. Läcker tycker jag alltså.